måste be om ursäkt. Du har rätt att göra en anmälan om du vill. Behövs inte. Var det något annat? Det är kanske lite för privat, men... Ja. Vem är du? Vi är klara där, du kan gå nu. Jag har inte bråttom. Vad kan jag säga? Jag reser runt. Jag stannar någonstans ett tag. Sedan reser jag vidare. För att studera insekter. Bland annat, ja. Och du? Bor du här i trakten? Skogsnäs? Ja. Det ligger ut mot skärgården. Jag vandrar hem där i Riddelsborg. Är det bra? Ja. Tänkte du bo där? Kanske. Jag heter Vore.